Sugar. Börja till en hardcore. Homeboy, it's okay to be gay. Okay. Pompa inte ens här ju. Nej, han skrev i chatten. Oj, jag sitter där och pratar typ 10 i min mutad mic. Oh, ja! Jag tänkte inte, fast jag inte hörde mig själv. Det är så tryggt. Undrar vad får ni nu när han sa ja? Knäpp, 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 knäpp. Nej. Va? Tänkte du? Nej! Nej! Skojar du med mig? Åh jävla pajret doppen! Va? Va? Nej, what the fuck? Green tip också. Green tip. Nej, Brivor, du ser helt jävla tyst. Jag tror det var en jävla AK-kartell. Han går till Sebbe, skriver direkt. Han bara, men jävla fint. Alltid Sebbe. Så fort du får någonting bra, han bara, din jävla fitta. Ja, nice. Fy fan! Sweet! Nej men vad sjukt! Sweet! Ge mig den då! Ge mig den då, Julle! Ge mig den då! Vi gör så här, guys. Den är inte släppt, jag tänkte att jag har gett mig. Sebbe, men jävla fit video, så ful jävla äckel hora, gå och dö, det är fan inte sant, jag hatar dig. bara för det så kör jag en giveaway på en Asimov sen. Nej. Jo. Även mods. Ja. Till och med Tompa. Att jag inte följer dig förrän nu. Ja, du kanske borde göra det. Ja, det ska jag göra.